Vad fint det är! Blir du glad? Okej, vad ska vi göra nu? Kan man springa? Nej. Jo, om du håller in kontroll så springer du. Ja, man kan trycka W två gånger kommer jag ihåg också. Ja, det också. Ja, precis. Det är som i Battlefield typ. Det här är exakt som Battlefield. Oj, är det här? Har du byggt allt det här? Ja, jag har byggt upp block för block från grunden. Va? Det var jättefint. En öken. Ja, akta för kaktusarna. Ja. De tog ju skada. Här har vi något kul. Ska vi gå ner här? En ravin. Ja, alltså vi ska nog inte hoppa ner här, men... Då man kan putta ner dig. Nej! Okej. Ja, berätta för mig, för vad gör man i Minecraft? Ja, nu jäklar. Nu ska du ska ta fram... De trycker på E. Mm. Så får du fram liksom crafting-rutan där uppe. Ja. Tog du trä förresten? Nej. Då ska du ska få av mig här. Jag tar ut det till dig, så kan du bara stå på den, så suger du in dem i stjärten här, så. Så du trycker på E. Ja. Och sen där uppe i crafting-rutan ska du lägga 4 stycken plankor. Nu kan jag göra en crafting table. Ja, det ska vi göra. Plocka ut den och så sätter du ut den någonstans. Med höger klick. Titta! Det första crafting table! Hur krutchar du? Shift. Ja, det brukar vara kontroll, men det här är lite... Kommer det komma monster nu? Ja, troligtvis. Eftersom vi är en öken så finns det liksom jättemycket plats för dem att spåna på. Så att de kommer garanterat dyka upp här. Vi kanske borde springa iväg lite, eller... Ska jag plocka upp den igen? Ja, precis. Vi hugger upp den. Där ser jag monster! Ja, precis. En pilbåge, herregud. Ja, pilbågsklätter. Vi borde typ... vi borde gräva in oss någonstans bara. Ja, och vänta, eller då? Ja, typ bara gräva lite under natten. Så vi kan här kan vi bara... Vi köttar in här. Det blir bra. Kött. Okej, nu behöver vi pickaxe. Du får crafta pickaxe nu. Okej. Så ut med bordet. Behöver jag inte sten då, eller? Nej. Vi gör en träpicka först, gör vi. Ja, typ om du sätter den där uppe. Nu, och sen nu har jag bara en pinne. Ja, bara. Precis. Så ta ut pinnarna. Och för att göra en pickaxe så sätter du plankor högst upp. Och sen 2 pinnar från mitten och neråt. Då har jag en sån. Vill du ha ett svärd också? Så, ja, kan tack, nu kommer en zombie. Det är väl ITD. Spö på han, spö dig. Jag ska döda dig. Döda han. Dö. Yeah. Fick du ruttet kött någonting? Ruttet kött kan du äta. Du kan må dåligt av det, eller så mår du bra. Ja. We are mining Minecraft. Minecraft. Men nu kommer den till! Hur får man mer hälsa egentligen? Man äter saker. Ja. Och då typ healar man. Ja, precis. Så du har ju din lungerbar. Blommor, cornflower. Nej, det kan man inte. Ja, men nu hör jag någon. Usch! Är det här på hardcore, så om vi dör då är det slut. Det är inte på hardcore. Men vill du ha det på hardcore så fixar vi det. Nej. Så jag tycker vi borde gå, antingen att vi dödar fåren. Vi kan ta dem här uppe. Ja. Ah. Och så bara hugger vi sönder dem. Så bara, wah! Wah! Och så äter vi, eller? Och så äter vi upp dem, precis. Ska jag ta mig upp här bara. Oj. Asså. Jag vill också. Asså. Aj. Ska du också bygga? Ja, grymt! Din första pelare. My first pillar. Ah, din första pelare. Ah. Det är ju kul alltså. Ja. Stone Age fick jag nu, för nu plockar jag sten här borta. Och jag är verkligen jättehögt upp nu. Ja, ja, du kan undersöka där upp om du vill. Det är alltså du. Oh my god, vad ska jag göra? Jag vill tillbaka. Nej. Du kommer dö från. Yeah! Nej, Team Rooney. Ja, jag kommer att hämta dig. Och jag tror vi började här någonstans. Så när du trycker att du ska börja igen så... Ska jag göra någonting? Ja, precis. Respawna in nu. Ska vi se vart du hamnar. Yay! Där var du. Okej, skönt. Här har vi en gris. Han ska dö. Kom då. Så, okej. Nu ska vi hämta sten. För nu ska vi göra en ugn. Fast först ska vi... Ja, jag har inget trä längre. Jag ska hugga ner. Ja, precis. Spring! Det är fel knapp för att sprinta, det är konstigt. Ja, men jag är bara van med det. Du kan ju ändra till skift om du vill. Men... Och ducka på kontrollen. En del har så faktiskt. Det kommer jag nog ha, tror jag. Åh, herregud. Jag tar trä här nu. Ja. Eller något.
liten uppgradering. Det ser annorlunda ut än det träd vi använde först, tycker jag. Ja, precis. För det är ju många olika trädslag. Det här är akacia, tror jag. Cederträ. Ja, har du på svenska? Nej, vad ska jag hänga om? Jag ska gräva ner mig lite här och hämta sten. Mm. För Minecraft-världarna består av olika lager. Först börjar det nästan alltid med jord eller typ grus eller någonting. Och sen nedanför finns det alltid sten. Okej. Okay. Så gör man en sån här trappa, då är det rätt lugnt. Men gräver man sig rätt ner, då kan man hamna i lava och det är inte så kul. Nej. Kanske du har sett det folk gör på YouTube. Ja. Ja, visst är det. Så jag har sett många felblogs. Ja, men det är lysande, Tejban. Det är lysande. Ja. Kommer, är det någon jäkla som kommer nu? Jag spär på dem, jag räddar dig! Jag räddar dig, Tejban! Här kommer du. Kan det inte bli dag snart så de brinner upp? Hur vet man vilka som exploderar? Är det de gröna som exploderar? Jajamän. Pumpa. Nu är det så att jag har gjort en ugn här. Okay. Det här, ugnen här. Så att i den kan man lägga in brännbart material och till exempel då kött. Så om du högerklickar på det får du se att då har jag lagt in trä och kött. Så, ha. Fy fan, så då ska jag lägga in kött. Jag har en pil i ansiktet, vatt. Nej, det är en spindel, spindel! Och en smällare. En smällare är det! Voilà! Men shit, vad är det? Voilà! Men man har sagt att Minecraft är ju skräckspel. Du, det kan vara det. Sitter du och bygger saker, du bygger hela natten och så kommer en creeper upp i farten på dig liksom. Ja, nu kommer en fyrkantig sol upp. Ja, det är korrekt faktiskt. Jag har det. Eftersom det här är första gången som jag spelar på, förutom när vi har spelat typ Hunger Games för 6 år sedan. Ja. Så måste vi ju ta det lite lugnt. Det är så mycket. Jo, det är klart. Saker, alltså. Varför dör inte spindeln alltså? De är snälla på dagarna. De brinner liksom inte. Men är det en spindel här någonstans eller? Ja, här framför mig. Där ja. Ska vi träffa så får vi kanske en string. Så kan vi göra en pilbåge till dig. Eller fiskespö eller vad du nu vill ha. Nej. Yay! Jag fick in bara något annat. Vi kan göra ett fiskespö om du vill fiska. Tinky winky. Oh, är det något fiska som du vill jag. Fiska i Minecraft med UFO. Så om man bara väntar lite så kommer man se partiklar som kommer in. Och när, ja, det kommer in partiklar som att det är en fisk som kommer in till det. Nu börjar det bubbla. Ah. Nu kommer fisken. Högklicka. Oh. Högklicka. Nej. Nej, det var jag högerklickade. Det var lite sent. Som direkt när den. Ja, men jag ska vänsterklicka. Nej, högerklicka. Ja, okej, för då kastade jag om typ. Ja, du bara trycker en gång så drar du tillbaka spöet. Ja. Så när fisken kommer in när den äter. Am. Ja, högerklickade bara så får du upp någonting. Och då kan du få upp en fisk eller en stövel eller något annat. Jag hoppas det är en stövel. Ja, jag hoppas det också. Fisk. Ja, du fick en fisk. Ja, vad håller du på? Spammar ut fiskespö. Ja, men jag trodde man skulle liksom hålla i den. Vill du ha den? Nej, det är bra, tack. Jag har en liten köttbit här. Jag måste fiska igen. Ett stekt lamm har jag. Alltså, jag har pil i röven nu också. Men det med! Minecraft får 4 av 5... Ja, 4 av 7 valfri skala. bananer. Fattar ingenting. Raw salmon. Ah, precis. Ja, det finns väldigt många olika typer av firrar. Om du högerklickar på ugnen förresten. Mm. Så kan du plocka ut de där köttbitarna som ligger där. Här ska jag lägga rotten flesh. Nej, det ska jag inte. Du kan steka fisk om du vill. Titta. Oj, det händer något. Ja. Nu händer någonting. Steka fisken. Nej. Nu har du kokt salmon. Kokt dalmen. Åh, jäklar, det ska bli gott. Hur lång lina har jag egentligen? Nu går du åt fel håll! Kom. Ganska lång. Jag vet inte. Ja, du kanske inte kan. Jo, men om du sätter den i kycklingen. Och så drar du tillbaka. Då borde den flyga. Ja, precis. Då åker den där. Ja, lite på den. Ja. Okej, nu får du visa mig det roligaste du har. Ja, kom här. Jag vet det roligaste. Vi ska ut i öknen. Du märker här på golvet. Ja. Det är jättehemligt här. Du ska inte ta sönder blocket i mitten. För att under här så är det ett stort hål. Mm. Och längst ner finns det en pressure plate. Och under pressure platen så ligger det TNT. Oj. Så det man gör i sådana här tempel, det är att man hugger ner sig i de här hörnen. Har du pickaxe redo eller? Nej. Då gör vi en till dig.
Ja, då ska vi se. Och var är det nu man skulle göra? Där. Ja, du har byggt den till mig. Vi ska gräva oss rakt ner. Nu är den enda gången vi får gräva oss rakt ner. Okej. Hur långt får jag gräva? Ja, du kommer se det stort hål här. Hej, hej. Och så ser du att det är en pressure plate här. Går man på den, då dör vi. Den där lilla, okej. Ja, men vi kan ta bort den. Så det är ingen fall. Så nu är det bara öppna kisterna och så ligger det en massa goodies här i. Nej, det var ju slut i alla. Nej, men du får högklicka. Jag har högklicka, det är ju massa rotten flash. Ja, det hade varit så mycket. Jag skiter i kött. Alltså. Ja, precis. Och den var den Golden Horse Armor. Och sen har du två kister till, vi kan öppna titta. Oj, vad mycket det var. Här har vi lite järn du kan ta ifall du vill. Gärna. jag kan ta benen. Kan vi bygga en liten farm sen. Vad ska man göra med golden armor till hästarna? Hittar du en häst så kan du klä på den en golden armor. Ooh, coolt. Coolt. Och i den här kistan här, bakom dig. Där har du en sadel. Och det betyder att när vi hittar en häst, då kan vi sätta på den sadeln så kan du rida på den. Enchanted book. Men ska vi inte just, vi bygger en bas och så sover vi. Kan man inte just sova på något sätt? Eller jo. Kommer monsterna in? Vi behöver göra en säng i så fall. Och om man pausar, då kan de komma och döda en. Eller typ om man går och äter middag. Ja, precis. Du får logga ut i så fall. Men då gör vi så här då. Att vi ska bygga oss en liten stuga här kanske. Ska vi göra det? Ja. En stuga. Vars gör man en bas då? Vi gör det, vi kan göra det här kanske. Så att det inte är så nära öknen. Nej, vi kan ha den nere vid vatten så kan vi börja odla saker. Det finns ju hur mycket som helst att göra i det här spelet. Alltså det är ju vad man gör det till. Du kan ju köra så att du bara överlever. Du bygger ett hus och sen typ har du en farm och har en farm resten av livet. Eller du kan gå på äventyr, du kan hitta saker. Det finns sjunkna skepp ute i havet liksom. När spelar man Hunger Games? Är det sen typ? Eller är det är andra servrar typ? Så. Ja, det är ju online servrar du. Är det någon som spelar det längre? Eller ja, det finns alltid folk att köra med. Så säger du, ska vi köra så här så. Där har vi en dörr. Det här blir bra, Tapes! Det här blir bra! Jajamän. Jättekul alltså. Ja, bra. Det här fixar vi. Titta. Fin. Ja, visst är det fint. Vilket trä använder du eller? Jag tror jag kossade vad det var där jag hade på mig. Okay. Ja. Jag ska sätta en dörr här tänkte jag. Så. Alltså, det ser ut som en fängelsedörr. Högklicka. De själva logsen som jag hade. Lägg dem i crafting-rutan bara så blir det plankor. Ah, men kolla. Ja, visst hör du. Ja, men det ser ändå inte samma ut. Nej, för du har, jag tror det var oak du hade där. Ja, okej. Men det är skitsamma, du kan. Ja, det blir jättebra. Du kan sätta in dirt här också så blir det jättefint så. Jag tycker inte vi behöver ha så jäkla höga krav nu. Men det här blir jättebra. Hur bygger man ett tu eller ett tak? Ja, det är bara bygga. Höj. Det här blir så jävla bra, Tapes. Det här blir så jäkla snyggt hus. Vi tar olika saker. Ja, kör bara. Vi kan ta lite ull här också. Ull. Nu är slut här. Nu tar vi sandtak. Ja. Nej, kommer det regna ner? Vanlig sand rinner ju ner. Oj då. Oj, var kom de in? Han lämnade den dörren öppen. Ja, men jag tänkte att de är ju hemska. Haha. Riktiga noobs. Ja, riktiga noobs. Så, då har vi ett hus. Kolla, oj. Vad fint det var. Jättefint. Jättefint, kolla. Oh my god. Jag ska bygga en god fin. Det ska bli en sån här ingång här. Ja. Uh-huh. Så kommer man känna man sig välkommen. Ja, vi måste ha röda mattan också här. Kan man slänga porkchoppen ut? Varför ska du slänga din porkchop? Den är jättegod ju. Ja, men jag tänker bara att det ska kännas lite. Aha, du tänkte så. Ja. Åh nej. Plocka upp den. Okej. Okay, ja. Bra, har vi vunnit nu? Nu har vi faktiskt vunnit spelet så nu behöver vi inte göra så mycket mer för nu har vi vunnit. Skönt. Så. Så där. Så. Och så trycker du dit knappen, högerklick. Så, och så trycker du på knappen och så springer du. På
högerklicka. Ah, spring, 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 spring! Da! Nej! Nej, men vad fan? Det var bara en! Okej. Nej, men vad är det här? Men vad fan? Vilken skitbomb! Da! Det är hur mycket material som helst här i. Ja, det ligger en massa skit. Vilket fint hår vi gjorde! Nej, alltså jag är ganska bra på det här spelet redan, känner jag. Ja! Då har jag vunnit, UFO. Du har vunnit spelet. Vad får Minecraft för betyg? 3 av 5 solar. 3 av 5 solar? Jajamän, och... ja. Bra!